Hej allihopa för åttonde gången. Jag behöver inte riktigt stänga av än. Nej. När jag sett vad jag skrivit i titeln. Ja, jag tänker nog kanske ta en liten paus nu från Youtube. Jag är ganska trött. Jag känner att jag är lite tjatig nu på Youtube. Ja, ni ser. För nu har jag lagt typ så. här. Oj. Ja, nu ska jag berätta hur typ många videos jag har Nästan 800 videos. jag kanske jag ska behöva ta en paus. För jag såg några andra videos också fått att det dissar. Mm. Och man kanske är lite tråkig just nu på Youtube. För jag tror det var någon som gillade min kanal som har typ slutat gilla det. Ja, ja. Om min kanal är tråkig så är det. Ja. För jag kanske behöver vila lite från Youtube. Chilla lite mera. Och göra massa annat istället. Ni oh. ser att jag är trött. Jag kommer ta en paus från Youtube. Så länge tills jag känner att jag har kommit tillbaka och jag känner att jag vill filma. Så om ni undrar varför jag är borta så länge. Så får ni ha det så bra. Kommit nu ta en liten paus från Youtube. Så hörs vi i nästa video. Och kommer fortsätta kommentera till videotips för vad jag ska kunna göra min kanal bättre och så. Ja, som jag sagt tidigare. För att det ska bli roligt att se mina videos senare. Om ett tag. Jag kommer tillbaka när som helst. jag känner att jag orkar. Och jag kan känna att jag känner att det är roligt. För Jag känner att det börjar bli lite tråkigt nu med Youtube. Men jag hoppas inte att det här. Jag kan säga att Youtube har börjat bli tråkigt. Jag måste ta en liten vila nu. Jag är rätt trött på att göra samma sak. Ja, för det börjar bli rätt tråkigt, tjatigt och sånt. ja. Jag tror jag förstår, jag tror jag förstår den som har ogillat, som inte gillar mig att jag är lite tjatig. Jag håller med om det. Lite. ja. Nu behöver jag lite paus från Youtube. Men vi ses ju i nästa video. Den kommer kanske om två veckor, en vecka, några dagar. Man vet inte när den kommer tillbaka. Det är en månad, vi får se när nästa video kommer. När jag känner att jag är på lite piggare humör och kunna filma och allting. Och då blir det en massa videos när jag är tillbaka sen på Youtube. Gilla, kommentera, prenumerera så hörs vi i nästa video. Nu får ni ha en så bra dag eller kväll, jag vet inte. Så hörs vi i nästa video efter pausen. Hej då, ha det så bra. Ni är bästa alla tittare. Ja, hälsningar för Dogge. Så hörs vi i nästa video efter en pausen. Hej då Och ha det bra. Hej då bästa tittare!